Hej bloggen. Hej. Nu vill vi kan filma så här. Vi vill bara önska godnatt. Jag kan ju faktiskt berätta att vi har sett en väldigt, väldigt rolig film på bio alldeles nyss, kan man säga. Jag bjöd faktiskt Hanna och Lennart, för de hade vunnit ett pris. Snällt. En tävling, så de förtjänade det. Så valde vi att se en rolig film. Och jag tror vi alla tre satt och skrattade oss igenom hela filmen faktiskt. Så nu sover vi här i våra sängar och Lennart sover där. Alltså genom väggen i ett annat rum. Så vi vill bara önska godnatt. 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 Bra.